Dagens detaljhandelsföretag möter nya utmaningar i form av att konsumenterna idag kan handla både på nätet och i butikerna. Och de har även en stor konkurrens, inte bara från butiker i Sverige utan även internationellt. Och då måste de förstå hur fungerar och tänker konsumenterna när de handlar. Och vårt forskningsprojekt har fokuserat på de här bitarna där vi fortfarande ser att butikerna är jätteviktiga. Den fysiska handeln är jättestor fortfarande, även om de möter större konkurrens. Och det som de framförallt kan skilja ut sig med gentemot näthandeln är den service som de kan erbjuda till konsumenterna och de speciella erbjudanden som de kan ha i mötet med sina kunder.